Då tänkte jag berätta om kolets kretslopp. I luften så finns det en liten del koldioxid, närmare bestämt 0,035%. Den här koldioxiden är väldigt viktig för allt levande. Växterna tar nämligen upp den här. Växterna, de är ju producenter i en näringsväv, och det beror på att de kan tillverka då de här viktiga näringsämnena som allt levande sen är beroende av. Och det gör de genom en process som kallas fotosyntesen. De tar upp koldioxid ur luften, suger upp vatten genom rötterna, och med hjälp av solens energi så omvandlar de det här till socker. Det bildas då syre som en restprodukt som släpps ut i luften. De här kolföreningarna då som växterna innehåller, de får växtätarna i sig genom att de äter upp växterna. Sen kommer andra djur, köttätare av olika slag, och äter då de här växtätande djuren. De här kallas ju för konsumenter, alla djur, de som då äter andra organismer. I allt levande så sker något som kallas för cellandningen. Och det innebär att socker och andra organiska föreningar tillsammans med syre bildar koldioxid och vatten. Det här sker i cellerna, och genom den här processen så får man då ut energi i form av värme. Tittar man då så kan man se att cellandningen och fotosyntesen, det är samma kemiska reaktion fast omvänt. Eftersom det bildas koldioxid i cellandningen så alla djuren här, de andas ut den här koldioxiden ut i luften igen. Och på så sätt går det runt. Koldioxiden tas upp av växterna, djuren äter växterna och andas ut koldioxid. I växter och djur så bildas det också en massa andra organiska föreningar förutom socker. Socker är ju en typ av kolhydrat. Och till kolhydraterna hör då sockerarter, stärkelse och cellulosa. Men vi har också alkoholer, organiska syror, proteiner och fetter som innehåller kol. Sådana här näringsvävar har det ju alltid funnits i olika versioner och varianter beroende på vilka organismer som levat. För flera hundra miljoner år sedan så fanns det djur och växter som inte finns idag. Och när de här dog så blev det så att under väldigt speciella förhållanden, högt tryck och lång, lång tid, så omvandlades de här till fossila bränslen. De organiska föreningarna omvandlades till nya organiska föreningar. Till fossila bränslen hör stenkol, olja och naturgas. Och många av de här bränslena är väldigt rika på kolväten, ämnen som består av kol och väte. De här ämnena de pumpar vi upp och utvinner olika produkter, bland annat bränslen i form av bensin. Och sen använder vi de här bränslena, och då sker det en förbränning. De här kolföreningarna, kolvätena i det här fallet, reagerar med syret i luften, och då bildas det koldioxid och vatten. Och genom den här processen så får vi ut energi som vi då kan driva motorer med eller värma upp byggnader med. Tittar man på den här, att det är kolföreningar som tillsammans med syre bildar koldioxid och vatten, och jämför det med cellandningen, så ser vi att det är kolförening och syre som då tillsammans bildar koldioxid och vatten. Det är egentligen samma typ av kemisk reaktion här. Det bildas koldioxid här, och den koldioxiden, ja, den släpps ut i luften då och bidrar till koldioxiden i luften. Det finns ett litet problem med här då. Om vi tittar på det första kretsloppet här, så
är det här i balans. Koldioxiden tas upp och släpps ut och det, koldioxidhalten hålls ganska konstant på det sättet. De här växterna och djuren, de levde för flera hundra miljoner år sedan och den här lagrade koldioxiden försvann alltså ur kretsloppet för väldigt, väldigt länge sedan. Så det vi gör nu är att vi pumpar upp det här och använder då och tillför koldioxid som då försvunnit ur systemet om man säger så för väldigt länge sedan. Och det här det bidrar till att öka det som kallas för växthuseffekten. Växthuseffekten är egentligen så här att runt jorden så finns det ju då en atmosfär och i den här atmosfären så finns det koldioxid och andra växthusgaser som de kallas. Och de här bidrar till att när solens värmestrålar träffar jorden så reflekteras inte all värmestrålning tillbaka ut i rymden utan en del stannar kvar på grund av de här gaserna. Och det gör då att jorden blir varmare. Det här är väldigt bra för annars skulle vi ha väldigt, väldigt kallt på jorden. Problemet är att nu när vi ökar tillförseln av koldioxid så ökar vi också den här växthuseffekten och temperaturen på jorden ökar. Vilket kan få väldigt, väldigt stora konsekvenser för miljön.